Jag hade ett hus där förut, det var skitkul. Alltså det finns ett hus här på 42 kvadratmeter. Stoneholm Village 1. Ja. Jag tänkte ju hugga det här även nu när jag hade 11 millar, men nu är jag bara nere på 7 eftersom jag köpte alla addons i hela spelet som finns typ. Så nu blir det ingen Market Street 5 för mig. Ja, jag har nästan alla outfits nu. Förutom de som är så tidsbegränsade typ. De som är så, denna vid den och den tidpunkten och den och den typ. Och det sjuka är att jag har inte lootat fram typ ett enda item, utan jag har bara köpt allting. Jag har typ lootat allt mitt, va? Jag hade 11 millar. Nu är jag nere på 7. Och detta huset nu ligger på 6,5 millar. Jag lyssnar på din låt nu. Palmix. Gör du? Vilken är din låt? Har du gjort en låt? Ah, Palmix the Rapper. Glider upp. Var finns den då? Han lyssnar ju bara på streamen. Ja, men jag kan inte ha ljud igång där samtidigt. Ja, det är gött. Kan du bara... Nej, då skiter din låt. Vad fan. Du får lyssna. Lyssna bara. Han har ingen ljud igång på streamen. Han säger ingenting. Jag hör ingenting. Jo. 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 Alltså, är jag den som har gett minst donations? Jag ska ge dig en mille. Men han som dödade mig på... Aurora, han satt ju i min stream. Mm, det var väl han Klossy. Ja, precis. Men han ville ju egentligen dö. Han ville bara jävlas, verkar liksom. Men jag försökte ju hålla en PC för att du skulle kunna slå på honom. Så han dödade mig. Han bara, men jag skickar pengar för blessen. Jag bara, nej, jag vill inte ha det. Han bara, jag skickar något för. Smutsiga pengar. Ja, jag vet. Blodspengar. Ja, de kan vi inte ta emot. Ja. Någon jävla stolthet har vi alltså. Ska du XP? Nej. Vad ska du göra? Jag ska använda lite clusters på väggen. Jag har aldrig fattat det. Nu vågar jag inte fråga när det är så här stream och sånt igång. Eller... Jag vill inte verka noobie. Alla där vet inte om vilket pro jag är egentligen. Kan du inte berätta en sån, ta en sån Filip-timme och berätta om allting jag åstadkommit i detta spelet så att alla förstår vilket jävla pro det de har att göra med? Nej, jag bara... Är han kvar? Jag ska... Han vill inte ha att göra med mig. Banna honom, han dödar dig, Martin. Var kan jag höra din låt, Palmi? Palmi, Palmi, Palmi. Nej, men... Alltså, snart blir jag irriterad, grabbar. Det står ju i streamen. You know, the color, I think it's only for you, Quasi. Because the color on your name is like green or something for me. Dark green. Fan Palme, jag skulle köpt detta Stoneholm. Haft en liten trädgård här, jag kan plantera mina blommor. Ja. Det låter mysigt. Ja, det här. Om någon bara, men kan du hänga med och blocka? Så bara, nej tyvärr, jag måste ta hand om växterna. Blommemanget, nej vad heter det? Blomstermang, vad heter det? Plantage. Plantaget? Nej. Ja, jag vet det. Jag slängde precis ett par gilläggs i papperskorgen. Haha! Vilka är det här, hörni? De tror att de kan pinga mig fortfarande. Ja. Ja, kolla på casten. Jag shit, du blev attackerad. Va? Attackerar du tillbaka eller? Nej, vad ska jag göra för? Vilka är det? Vilka är det där? Är de mest höga? Men kan inte du gå ner där, Martin? Ner vart?
Ja, just det, min stream är efter. Jag glömde, sorry. Oh! Haha! En av dem dog! Nej. Vilken jävla fail och jävla dålig kan man vara. Vem dog? One of them died. Det där såg jag på streamen. Vilken jävla fail. Men Martin, det var ju rätt bra av dig där med Maggol. Det gjorde så att flera gick på honom. Det var ju snyggt. Jag har inte lagt någon Maggol. Nej, var det de själva som Maggol? Ja, det postade jag om. Själv. I can Alexander down. Where, classy? Ja, nu passar det att hjälpa innan skulle han döda dig. Ja, ja. Alltså fan vilken jävla fail att dö själv då. Vad gött det. Ja, det var faktiskt riktigt snyggt. Ja. Alltså Komaja, är inte det rätt trevligt att bo ändå? Vänta. Jag ska wasta. Jag tror jag springer PZ. Men Martin, ska inte du också göra det eller? Vart då? Ja, men ner till båten då. Vilken båt? Där man kommer dit, till Rorsjö. Hur fan ska jag springa dit? De blockar ju. Jag kommer aldrig fatta detta med War Mode. Men du kan ju springa till DP, väl? Norr? Nej, jag tror väggen är stängd. Du kan ju väl bara... Kan inte du springa i Rorsjö nu? I DP? Nej, just det. I think it's closed då. Är det? Du ser jävla snabbt, så du kan ju ta kubet och kolla. Var inte Fimps länge i Paradise? Eller dör han kanske själv? Men alltså, är det för att det är så war mode som att du inte kan springa igenom magwalls och sånt nu, eller? Nej, it's not close. What the fuck? Kommer aldrig fatta det. Joakim, du får en liten genomgång med mig. Om vad då? Vad vill du veta? Det här med war mode, typ. Alltså, är det för att det är war mode nu som att Martin inte kan springa typ genom deras magwalls och sånt? Men jag är inte med i war mode. Han är inte med i war mode. Men varför, vadå att de styr av blockade spelar ingen roll? Om det inte då attackerar tillbaka så måste vi typ kunna springa igenom dem eller? Nej, de har red mode. De skall. För de skall, då kan jag inte springa igenom dem. Det är ju det som är grejen, men då har de skall. Så då har jag möjlighet att döda dem om jag vill. Men det är inte så att jag kan döda dem själv. Nej, det är... Det är så långt förstår jag. Så they actually thought that I still had the same IP and they sold the Maki gave out the IP or sold out the IP to them because it's them pinging and they wanted to try to kill me like with one knight. Kind of funny. Okay, så de kom dit, du sprang till DP och en av dem dog. Yeah. Sicka jävla retards. Oh, vad glad jag blev när det går dåligt för honom. Ja, jag förstår inte varför de gick på Martin istället för mig. Men var du någonstans? Men ställ dig PC för han kommer fortsätta. Ja, jag var i Gorona. Fucking noobs. Mm, faktiskt. Speciellt när han dog, det var ju verkligen dagens. Vad fan var det som dog? Fimp and those guys should actually learn how to fucking get the IP for real. Instead of ask people on the ventrilo to get it. Ja, det här var kul. Oh. Action. Nu lägger jag... 7,5 milla på det här huset. Vilket hus? Market Street 5. Skön. Even all. Skön. Vadå, varför skulle jag inte kunna göra? Ha? Vadå, 7,5 milla är det väl värt, eller? Va? 7,5 milla är det väl värt, eller? Ett hus? Ja. Ja, det är milla inte värt så mycket, men... Kör på. Det är uppe i 6,5 milla och det är 8 timmar kvar. Och jag kommer inte vara ute vid VC, så jag kan lika gärna lägga den nu. I should actually like highlight that little part.
shouldn't I do it? I will do it. I will restart the...